Hela Sverige är publiken. Har du musiken? Vill du vara med i hela Sveriges musiktävling P4 Nästa och få chansen att bli spelad i landets största radiokanal P4? Fram till den 31 mars klockan 12 har du möjlighet att skicka in din låt, få den spelad i P4 och sen spela den live inför publik. Ta chansen och skicka in din låt på sverigesradio.se/p4nästa.